det så här att det är fantastisk konst vi ser på väggarna här. Och jag skulle vilja be dig, Kristoffer, berätta lite grann om ditt konstnärskap som du, och det vi ser. Det är all korthet. En god invigning är en kort invigning. Nu ska vi ha musik här också som jag tycker får säga en del. Det är min bästa vän Marcus Pär som är komponist. En väldigt god komponist. Han komponerar harmoniskt och tonalt på sätt och vis. Och väldigt melankoliskt. Och det kan man väl säga att jag också har tänkt att mitt måleri ska motsvara. Och därför var det nödvändigt att flytta från Sverige till Norge. Och därför är jag kvar, för som konstnär kan man inte vara utan miljö. Men det finns några goda undantag. Och ett av dem är naturligtvis Roy Friberg. Och Roy Friberg var en konstnär som fick mig att vilja bli konstnär själv. Min pappa som var redaktör för Brand, en anarkistisk tidskrift i Göteborg. Han fick Roy Friberg att göra teckningar redan på 60-talet när han var ung, spirande konstnär. Och han introducerade mig för Friberg redan som barn och jag blev väldigt fascinerad. Och genom mitt intresse för Friberg så, och också min pappas förtjänst naturligtvis, så blev jag bekantad för Friedrich och André Klein och Hammershøi. Och jag brukar säga det att man kan alltså stoppa Friedrich, Böcklin, Hammershøi och lite ting sig sker med en mixmaster och inte kommer åt runt. Utan kvalitativa jämförelser naturligt. Och så kryddat med Roy Friberg-inspiration. Ja, så får ni gå runt, så får ni se på bilderna och så har ni några frågor så står jag här.